Jag är inte hemma. Goddag min gode man, goddag. Mitt namn är Dirk Nattman som direktör. Jag förmodar det husets herre jag har den äran att tala med. Nej, hon har gått ut. Men det är jag som är det hemliga manbiträdet. Nej, jag menar manliga hembiträdet. Ja, vi kan väl göra affär ändå. Jag säljer allt mellan himmel och jord och lite till om det behövs. Ja, så ni är sån där direktör. Ja, jag är en sån där resande direktör. Säljer allt på avbetalning. Ja, vi ska ingenting ha idag. Tänk när jag ser min herres näsa, kanske jag kan rekommendera det lilla häftet 1000 olika nubbvisor. Originaltappning, nej, originalmusik. Menar jag, mycket billig. 50 öre på hand, 75 öre i månaden. Eller kanske en tyvrosa lätt. Även om ni är färgbind ska ni märka resultatet. Den dyrbaraste färg försvinner som 5 centimeter konjak i en satellitsuratt. Eller kanske en frysapparat av danning. Nej, jag fryser inte. Då har jag en västpatenterad värmeapparat. Nej, bra åt. Nej, inga fåga ord. Fast vi talar om varma saker. Utan var evigt upp. Köp rynningsmedel med tystalem. En sats om 10 burkar gör det till dyrbarn på nytt. Endast. Vad? 79,5 per månad. Fritt Stockholms hamn. Stockholms hamn, vad ska jag i Stockholms hamn göra? Åh, mitt hem, mitt arma hem. Ja, apropå hem, så kanske ni har använt för lite klähängare. 15 öre för 2 knippen, 50 öre på avtalning. Mm. Eller den lilla gasändaren, känner igen, med rabatt, 387. Ni skulle allt ha en skol där. Det har jag, jag har den skol. Universalskol, ska vara det. Jag garanterar att ni ska kunna springa timmen på 35 minuter utan ansträngning. Ja, den måste ni begagna i mun. För den är värre än Trollhättefallet. Det är för mycket vet. Nej, pröva dammsugarapparaten, skona mattan. Dess gång är som en smekning av västanvinden en månsins kväll i augusti. Ja, det var länge sedan jag fick en smekning. Jag undrar det. Var har man fått det lilla blåa ögat ifrån? Mm. Men jag har brevställare för älskande. Är det den lilla boken? Konstnär försvarar sig. Han är en bok som heter Konsten att försvara sig. Jaha, det i bunden form. Halvtransparent, 10 kronor i månaden på avtalning. Är det sant? Och låt mig få 2 exemplar, va? Okay. Hur var namnet? Pettersson. Hur stavas det? 2E2T2S. Får jag kanske be om min herres lilla namnteckning här på pappret? Ska jag skriva själv? Tackar. Ja, varsågod här. Tackar så mycket, tackar. Jaha, då ska jag för omgående leverera. Ja, en grammofon, en fält, en flygfångare, en rabatt. Nej, jag har inte beställt det inte. Vad ska min hustru säga när hon kommer hem? Ja, vad ska en hustru säga, ja? Ja. Jag föreslår ta 3 exemplar av boken. Konsten att försvara sig. Just den, ja. Det tar jag.